Tja, Marcus Nyman och välkomna tillbaka. Har ni saknat mig? Det har gått mer än en vecka utan videos nu. Och det känns jävligt segt för min del. Jag har varit sjuk, för er som inte vet. Jag har varit ganska rejält sjuk. Jag har bokstavligen inte kunnat typ röra mig. Så jag har bara legat i soffan hela tiden. Och det blev till och med så illa att jag inte ens kunde laga mat till mig själv. Så jag tog och ringde in artilleriet. Det stora artilleriet. Vilket var Kia. Så hon kom hit fort som fan och har nu tagit hand om mig som en bebis typ. Och det har inte känts så illa bra. Men några roliga saker under den här tiden har faktiskt skett. Och den första är att jag hade livestream på fredagen den 6. Och det var precis när jag började bli sjuk. Jag kände mig lite krasslig redan. Då hade lite ont i magen, men jag försökte pusha through det liksom. Och sen efter det så nästa fredag så hade jag också livestream. Och det var precis när jag precis hade kommit ut den värsta delen av det. Så båda de fredags livestreamsarna blev av, vilket jag inte trodde de skulle bli. Så det var perfect timeout med dem. Och det var också perfect timeout med Reddit Chaos. Bara för att det var dagen efter Reddit Chaos så kunde jag typ inte röra mig längre. Så att jag hann göra en Reddit Chaos där var helt sinnessjukt. En annan intressant rolig grej är att min sjukdom matchade inte på någonting som redan fanns. Alltså det matchade inte på magsjuka eller liksom så här matförgiftning eller liksom alla de här grejerna. Jag hittade någonting som matchade. Så jag blev ju obviously helt panik i huvudet liksom. Och bara, oh shit, nu är det någonting som är liksom permanent med magen här liksom. Man får ju alltid de här tankarna när man sitter och är sjuk. Och inte nog med det, så går det i släkten om att ha kroniska problem med tarmarna liksom. Så jag får ju obviously panik då att, oh shit, nu får jag min del av det liksom. Så jag kontaktade vårdcentralen och de praktiskt har ju bara dismissat mig. De bara, ja, ät lite skonsam mat och hej hej, krya på dig typ. Och sen några dagar senare så kom Kia på att det kanske är salmonella. Och hon hade också sökt upp det och symptomen passade perfekt in på det. What do you know? Precis exakt det datumet jag tog och handlade min första kyckling jag någonsin tillagat någonsin. Jag tänkte att nu ska jag bli en stor ponke och faktiskt laga kyckling. För jag har inte vågat laga kyckling överhuvudtaget innan. På grund av att man kan bli sjuk av det. Just den exakt den anledningen liksom. Och denna gången så satt jag liksom med typ 3 stycken kockar i Discord samtidigt med videosamtal om hur jag skulle göra det här kycklingen. Och jag kokade den allt för länge och massa såna här grejer och liksom var verkligen noga med att det här ska inte liksom bli någonting sjukligt liksom. Men I guess att jag tvättade händerna för dåligt eller någonting. Och det just den dagen så hade de salmonella i sig. Det var verkligen en sån här perfect storm av grejer som gick ihop. Att precis då så hade de salmonella. Precis då valde jag att göra kycklinggrejen. Första gången i mitt liv också. Jag har aldrig tillagat kyckling innan. På grund av just den anledningen. Och av någon anledning just då så lyckades jag inte tvätta en nagges. Jag vet inte riktigt hur det kan spridas på något annat sätt, det kanske kan. Men ja, så det var verkligen en perfect storm av att få salmonella helt enkelt. Och det betyder att det här kommer ta ett tag att få bort. Jag tror på Wikipedia så stod det från typ 5 veckor till 2 år eller någonting. Vilket jag antar att det är ganska milt under de 2 åren i så fall, hoppas jag. Men 5 veckor av att ha ont i magen. Nice. Så helt enkelt, det är därför jag inte kan komma tillbaka och säga att jag bara, oh yeah, jag kan göra videos nu igen. För att jag får liksom, vad ska man säga, pulser av ont i magen under tiden jag sitter här. Så nu kanske jag verkar liksom, som mig själv liksom. För att jag känner mig exakt som mig själv just nu. Men om bara några minuter kanske, eller liksom efter att jag har spelat in det här eller så vidare, så kommer det bara knipa till i magen och så kommer jag behöva springa på toaletten sen. Liksom, så det kommer vara lite jobbigt. Men nu vet ni i alla fall, så jag kommer försöka ta och lägga upp videos från och med den här punkten. Även fast jag har ont i magen.
Men vi får se hur det går. Jag kan liksom inte lova att jag kommer ha full output fortfarande. Jag kanske skippar video lite då och då bara för att ja, det är för illa eller någonting sånt. Men då kommer vi till den andra grejen. Jag har inte vågat kolla på min YouTube-statistik under hela den här tiden. För att jag är helt säker på att alla siffror har gått ner i det här laget. Och det ger mig panik inombords, helt ärligt. För varje YouTuber är det så att siffrorna... Ja, man borde inte kolla siffrorna hela tiden. Men de är rakt in your face när man går in på kontrollpanelen av sin YouTube-kanal. Så jag har inte gått in på min kontrollpanel på min YouTube-kanal överhuvudtaget de senaste veckan. Bara för att undvika just den chocken jag kommer få för det. Men nu tänkte jag att nu är jag ändå tillräckligt frisk för att göra det. Så nu ska vi gå igenom det tillsammans, den här chocken. YouTube Studio. Lite positiva nummer på den här scenen. Jag har inte kollat på den andra scenen. Okej. Okay. Det här är inte så farligt. Eller alltså, det är det sämsta jag någonsin haft i hela mitt liv. Sen jag började med YouTube. Men... Jag trodde att den här skulle vara på typ 500. Så mitt vanliga nu är typ 700. 633. När jag kollade på den här sist så var den på 650 eller någonting. Så jag var helt säker på att den skulle vara på typ 500 över det här laget för att jag missat den här veckan. Men vi har både helt okej. Okay, that's här. Mycket bättre än vad jag förväntade mig. Och vi har också att senaste Reddit-kaos har blivit etta av alla 10 senaste videos. Fan vad glad jag blir. Så vi kollar members då. Hur många members har lämnat för att inga videos har kommit upp? 445. Det är alltid 445. Wait, har den siffran på headern fastnat? För sist jag hade 445, enligt den här grafen, enligt YouTubes egna graf, var för skitlänge sedan. Och just nu ska jag egentligen ha 413. Har den bara fastnat? Så senaste veckan förlorade jag faktiskt... Ja, några members. Det var inte så farligt faktiskt. Så vi har bara kollat på en bild som har fastnat hela tiden. Jag är fortfarande sjukt tacksam för alla som är members. Och vi måste verkligen komma på någonting vi kan göra tillsammans, alla members. Någon tävling eller någonting sånt. I andra nyheter så köpte jag också en sån här jävel. En DaVinci Resolve Speed Editor. Jag måste nämna DaVinci Resolve någon gång i varenda video. Och den har en sån här fin nice grej. Som är så här va. Ja, den är nice. Praktiskt taget det den här tillåter mig att göra är att jag kan typ ligga i soffan och redigera en video bara on the fly. Bara med den här. Jag behöver inte ha en mus eller tangentbord. För att här är musen. Och här är tangentbordet. Och alla de här knapparna här har features för att redigera videos helt enkelt. Och den har också Bluetooth. Så man kan sitta i soffan och bara... Under tiden jag varit sjuk nu så har det absolut jobbigaste varit att sitta vid datorn. För att jag måste sitta rakt upprätt och ha handen och musen på tangentbordet. Wait. Ha handen på musen och tangentbordet. Och det har varit jävligt störande för att magen har alltid äktat upp varandra när jag sitter upprätt. Det är som att allting trycks ner liksom. Och det har varit det jobbigaste. Även nu när jag sitter så har jag stolen lite lutad bakåt. Bara för att inte få en precis 90 graders vinkel. Men med den här så kan jag luta mig helt bak i stolen. Och typ redigera på en skärm där uppe. Så jag kan bara sitta så här och bara liksom. Eller som till exempel jag sa i soffan bara. Och redigera på projektorn, vilket hade varit nice. Så det kommer vara kul att testa det. Och förhoppningsvis ska det dra upp min produktion lite grann under tiden jag är sjuk nu. Liksom. Ifall jag inte kan sitta vid datorn så kan jag i alla fall ligga vid projektorn och redigera ändå. Jag ska försöka sätta upp det på det sättet och se hur det går. Skriv någonting random i kommentarerna så YouTube tror att den här videon är aspopulär. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då.